Jäklar, vad hände där? Tjöri, idag sitter vi här och ska lida GTA på riktigt min hals. Ja, det där var, vi gör om det. Tjöri, välkommen till vår GTA online. Idag hänger vi här, jag ska bara stänga den burken. Och vi ska lida GTA. That's right hörni. Otippat nog alltså, ni klickar in på en GTA-video, ni får GTA. Fan, det är för clickbait-skit? Shit igen. Vad är det för clickbait-skit liksom? På tal om såhär voice crack och såhär röster som aldrig funkar så... Det händer vid jobbiga tillfällen, okej? Okay? Det är jobbigt att få en voice crack. Min värsta voice crack. Eller typ så här fel, alltså det är inte såhär, fast ibland så bara händer skit med röster liksom. Min värsta röstgrej. Det var jobbigt, okej? Okay? Det var live-tv klockan 6 på morgonen, fanns inte någonting jag kunde göra åt det. För vi är på live på jävla SVT. Det var morgonshowen i september och oktober och bara... Jag står där och Doreen såhär programmerar och bara ah, kan ni stå med väl 22 igen efter reklampausen och prata just om det här. Och jag bara hej. Så jävla sent. Och jag bara hoppas ingen hörde. Och jag kollar på Doreen och hon bara alltså hon bara såhär fattade så det var lugnt. Det var ingen som någonsin kommenterade eller sa något om det. Förutom Regina. Den jäveln, alltså hon visste hon hörde det. Det var hemskt. Vad är det som händer med min röst alltså? I don't feel too good idag hörni. Vilket är jobbigt för jag måste spela massa videos. Det vi ska idag. Vi ska landa den här skutan någonstans. Och ringa in vår inferns. Jag tror den står där framme va? Den står på Integrity Way, det är precis där framme. Jag kan åka och hämta den ikarna. Den står den vita byggnaden framme. Så vi hoppar ner så här. Nu står den vita byggnaden med den här galna lila Gracie Moisna utanför. Jäklar vilket öppet. Vart är helikoptern? Åh vad fint. Sorry helikopter, jag kommer sakna. Den bara dog alltså. Men här är vi på vägen i garaget. Mr. Bertil gillar garage. Så för Mr. Bertil skulle så lämna like. Nej, det var det bästa jag kunde komma på. Nej, jag ber om ursäkt, det var det bästa jag kunde komma på. Jag kom inte på någon bättre koppling till. Your mental state level is rising. Vad menar? Är det inte normalt hoppa ut en helikopter, jäkla skyar byggnaden? Bara jolo. Sånt man gör varje dag. Vi ska pimpa om den här bilen. Ja, det ska vi. Ja, det ska vi. Ja, men mamma, vad gör du för någonting? Ge mig köttbullar va? Ja, jag vet inte vad det var. Knugen är framme också, så vi plockar upp honom och har en egen bil. Knugen, vad gör du på då? Han bara står där och chillar. Vill du skjutsa dig? Han kanske har sin egen bil, eller? Han är typ samma kläder som vi är. Skön är det. Nej, det är grejer. Idag ska vi pimpa på den här bilen. Och så här har vi vår helg. Okej, jag vet varför vi fick mental state level surprise. Vi bara droppade den här helikoptern mitt så här på trafikerad väg. Så jag fattar att folk lackar lite eller lite fundersamma. Vi ska pimpa om den här då. Innan vi gör det så ska vi åka fram hit och köra rätt in i den där snubben sådär. En gång till ska vi göra det. Vi ska inte ta dem, vi ska snygg skruva knugen. Fex. Yeah! Ta den där polen. Och en sån där va. Och en till. Och nu brinner du. Nu brinner du. Jäklar, han brinner. Oh my god, vad brinner. Vart är jag på väg någonstans? Polen? Polen? Vi är här för att säga hello. Hello, tjenare polen. Det är jag, Roffe. Vi har fått slänga in flares i... Jag vet inte vad det var. Jag tänkte att det skulle jag i alla fall. Vi ska åka pimpa där nu. Efter att ha skrämt skiten ur stackars snubbe som var där. Jäkla synd. Jag gillar den här bilen jättemycket. Jag tycker om den. Vår lilla Diablo. Den är skitsnygg i lila. Skitsnygg i lila. Men det är bara kul att det är något annat på liksom. Jag vet inte vad för färg vi ska köra på. Vi hittar något, okej? Okay? Vi ska sätta på stora spår också. Vi ska sätta på den här gigantiska spårlejan. Jag är helt seriös. Det är pinsamt att köra, men vi kör. Okej, okay? Bodywork. Ska vi sätta på någon bodywork eller ska vi köra vidare? Jag vet inte, jag tycker typ den är snygg utan bodywork. Den är snygg sådär, alltså. Okej, okay, respawn. Det här händer. Den här var skitsnygg i svart. Jäklar, den här bilen var snygg i svart, alltså. Den var snygg i grått också. Vitt skulle jag, alltså lite vitt såhär, kontaktfil, men inte riktigt. Jag gillar, den är snygg rött, jag ska vara helt ärlig, den är snygg rött. Men jag får för mycket Ferrari 40 feeling alltså. Det blir för mycket Ferrari feeling. Det går inte att ha en röd Lamborghini. Röd Ferrari, gul Lamborghini, det är så man ska. Rosa är ju lite coolt alltså, det är lite coolt. Eller såhär, såhär lite nudrosa, såhär Fister Pink. Alltså ja, Fister Pink, Jesus get ja. Den funkar i orange. Rätt orange är snygg som tusan också alltså. Den är typ cool i grön. Men det går inte så här racing green och bara såhär tja,
Här är British Racing Green. Jag tror jag Jaguar med egentligen en Lamborghini. Det är lite såhär, det funkar inte. Limegrön inte här. Limegrön. Limegrön går hem. Ärligt talat, Limegrön funkar. Babyblå funkar inte. Då får jag den här gamla Bugatti. Ni vet den här äldre Bugatti. Bugatti E310B heter den så. Jag får den feelingen när jag ser den här babyblå färgen. Och brunt är inte liksom det man gärna vill ha. Lila är snyggt. Lila är snyggt på den bilen. Lila, det här är skitsnyggt. Bright purple är så jäkla snyggt på den bilen. Okej, vi... Crewfärg ska vi inte ha. Metall. Ja, det här ska vi ha. Vi kör på guld. Swag. Eller, vad är man säger? Vi kör på guld. Fett coolt. Ska vi ha någon... Vad ska vi göra? Ska vi kroma? Nej, det kan inte se skitfullt ut. Vi kör på guld, gör vi. Det funkar typ. Trim color, ska vi köra vidare på vitt? Alltså jag gillar ju vitt. Det ser ju snyggt med svart, men jag gillar vitt. Det är lite speciellt kul liksom. Eller ska vi köra på... Ska vi köra på, istället för vitt, ska vi köra på... Sandy, nej det funkar inte. Det ser ut som smälter in. Så vi kör på svart då. Det kanske inte är helt tokigt med svart. Det funkade med lila, eller med vitt. Vitt inte det till det lila, men jag vet inte om det funkar med vitt till det guldiga. Nej, jag kör på svart lite. Okej, fälgarna. Ska vi sätta på en slitter också? En sån här lite svart splitter ser inte för tokigt. Den här tyckte jag inte jättemycket om, men vi sätter på den här lilla ökerbajsen. Spoiler. På med den här mördad spoilern. Alltså den är mäktig, jag vet inte, jag gillar den. Jag gillar den när det är pinsamt att köra. Det är, jag skäms över den alltså, jag skäms över. Okej. Vi det är typ som så här, jag skäms lika mycket över som typ som man var ute och så handlade kläder med sin morsa när man var typ så här 12 och de bara går fram till kallringen och så alla coola killar står och bara säger: "Vill du ha de här, Morris?" Man bara: "Nej, det vill jag fan inte." Och jag bara: "Jag känner inte dig." Och så bara springer man. Det var typ så sen. De här fälgarna gillar jag. One Gun Master. Vi kör på dem i på svart alltså. Det här blir lite tokigt alltså. Vi vill inte ha någon jäkla custom tire skit. Men vi vill ha bort de tonade rutorna. Vill vi ha bodywork eller? Det ser ju inte helt tokigt ut. Det ser ju inte helt, det ser lite för racigt ut alltså. Men det här blev en racing bil. Skirts. Vi kan sätta på kolfiber skirts. Okej. Okay. Jag tror vi är färdiga. Jag vet inte om den blir bättre eller inte, men den ser lite ny ut i alla fall. Vi har en bil där borta snart. Vart är bilen? Det är inte upp. Jäklar, det värsta. Oh my god. Jag hade emot cykelgänget. Jag trodde det var det som... Eller? Det är det som är crude som håller på att ta bilen, eller? Jag gick... Oh my god. Jäklar, Blista Compact spanade framför oss. Härliga tider i GTA. Härliga tider i GTA. Alltså det enda jag tänker på... Jag ska ju spela in typ 5, 6, 10 till videos idag. Jag spelar in där, jag vet inte, det här kommer att se säkert typ andra dagar, bara inte jättelänge. Jag spelar in det. Vad händer med bilen? Lyckas som säljer här? Det verkar så. Jäklar, det är värsta crew där uppe alltså. Ja, de lyckas sälja bilarna. Vilken time trial här förresten? Casino. Vi kan testa den alltså. Jag kommer inte ihåg casino time trial. Det kanske är asnärt. Men jag ska spela in massa videos idag. Det här är dagen innan flytten. På riktigt är det onsdag. Det är torsdag morgon, så åker vi, åker vi bilen och sover över alltså. Och sen på fredag så är det besiktning. Och vi får nycklarna till lägenheten. Vi kommer vara nycklarna till lägenheten alltså. Det är fan nice. Liksom 19 år och bara bo på egen hand och bo med människor man älskar alltså. Kommer gå ut naken varje dag och bara spela tv-spel alltså. Fan livet. På riktigt. Det kommer bli fett. Jag är taggad, jag är riktigt taggad. Jag hoppas att Gina Sturman har gått naken i dagarna. Och bara, lägg in den snoppen Morris. Jag bara, jag kan inte. Jag vet inte, det kommer inte vara så. Jag är så här konstig. Men så att fredag, då kommer vi stå med nycklar i handen och bara, ha det bra. Peace out, polar. Konstigt alltså. Det ska bli spännande, jag vet inte hur det kommer, jag vet inte. Kommer vi... Alltså nu när jag ser den här videon liksom, nu säkert jag sett på Instagram för jag kan bränna upp lägenheten när jag ska värma upp dagen efter pizzan liksom, eller fall. Ja, jag vet det, fan alltså. Ja, jag är helt värdelös på sånt här. Time travel cannot be... Sorry du.
Okej, vi vart ska någonstans först och främst? Ja, i den här jäkla time trialen. För fan, jag hatar den. Vi har kört den med Fredda några gånger. Kommer ni ihåg den här? Den här time trialen är hemsk. Den är hemsk, den här time trialen. Men vi kör den då. We do it anyways. Vi ska upp för berget antar jag, kan vi köra va? Vi testar ett försök. Jag pallar inte mer, för den här time trialen är verkligen... Den är verkligen ångestfylld alltså. Ah, shit, där går det inte att köra, gott folk. Då gör vi så här. Jag kommer inte ihåg vilken som är den bästa vägen heller, men jag kommer ihåg att vi körde massa med Freddan förut och det var jobbigt. Det var jobbiga minnen alltså. Det var inget som man tyckte om. Jag tror inte det här är bättre väg att köra för att vara helt ärlig alltså. Jag tror det är en jättedålig väg vi tar. Jag kommer inte ihåg vilken... Alltså vi är 25 sekunder in och vi ser, alltså vi är ju inte ens... vi gör om det här nu. Vi får köra ett andra hållet, gott folk. Vi får köra ett andra hållet. Du kan följa waypointens rutt liksom. Knugen kör till hållet va? Knugen sådär. Det här är ju inte så rätt bil för jobbet liksom. Jag bara tänkte att vi kunde testa den ifall. Den säger att vi ska köra hit alltså. Så vi gör det då. Jäklar, nu kör vi. 2000 för good behavior, det är nice alltså. Det är nice. Jäklar, okej, vi börjar närma oss nu. Vi börjar närma oss nu. Jag kommer att säga, jag spelade ju massa Watch Dogs häromdagen. Jag bara... Vi var typ såhär 60-80, jag bara måste vara nära slutet nu liksom. Såg det typ såhär 78%. What the hell? Nej, jag tror såhär 78% spawnade en limo på oss. Såg såhär 78% färdig, jag bara, vi börjar närma oss slutet, sa jag såhär någon video. Och såhär 5 personer bara, du närmar dig inte alls slutet Boris, du ljuger för oss. Och jag bara, men det är inte jag som ljuger, det är Watch Dogs som ljuger. Det står att vi klarar typ 78% av spelet. På vilket sätt är inte det 80% nästan nära slutet liksom? Jag tror det bara var folk som inte är separationsångest för att Watch Dogs har på att sluta alltså. Vi kommer inte klara. Jag kommer ihåg det. Vi har kört det racet. Vi har kört upp hit. Och sen så här så har varit fett med ångest. För det finns en jäkla stomp här som man alltid lyckas köra rakt in i här då. Någon av de här stomparna kan man typ inte köra in när du pajar bilen. Vi har klart den här time trialen. Jag pallar inte idag alltså. Jag gör inte det. Den är så jobbig den här time trialen. Den är så ångest time trial alltså att det inte finns. Så att vi gör så här, vi respawnar så åker vi ner till stan och bara kör därifrån. Där har vi plan. Det regnar ute. Det är inte jättekul alltså. Jag är inte jättetaggad på regn för att jag är helt ärlig. Kallar mig galen men... Okej, vi åker in i stan och ser på någon fest som hänger där inne. Händer det inne? Den här time trialen... time trialen är ångest. Jag hoppas också att när ni väl ser den här videon... jag vill påskriva, när ni ser den här duden bara för att läsa chatten. Så hoppas jag att ni har den här bilden. Så hoppas jag att Freddan är tillbaks. Jag vet inte om han kommer hunnit komma tillbaks när jag ser den här videon. Men han kommer tillbaks, jag saknar Freddan. Jag saknar Freddan. Stackars... ja, alltså den bilen är alldeles för långsam för. Den är inte alldeles för lång, den kanske är klar. Men det är inte rätt bil för jobbet från sig så. Men jag är taggad på att köra med Freddan igen. Alltså Regina kommer inte fatta något när jag sitter där på dagen och bara skriker bara, Freddan gasen! Hon bara, men fan är Freddan? Jag bara, inte Freddan. Alla vet vad Fred är. Det är vår lilla vampyrpolare. Freds äventyr alltså. Hur många avsnitt är det? Typ såhär... Fem... Nej, 100 avsnitt är det. Vi har 100 avsnitt special haft då. Är det bara jag? Det är helt blind. Det har varit nästan. Men... Där är han! Känna polaren! Känna polaren, vart är du på väg va? Känna polaren. Evil Morgren! Per Morberg, kom tillbaks hit nu! Jag har inte gjort läxan! Nej, jag vet inte, han stack. Han överlevde. Men så att Freddan ska i alla fall komma tillbaks. Jag hoppas att han har gjort det vid det här laget. Annars så... Droppa en kommentar under som säger vi vill ha Freddan, så... Vet jag. För det är anledningen till att jag spelar så mycket videos nu i förväg är att jag inte vet hur lång tid det kommer ta för igång allting liksom, väl efter flytten. Kommer jag hinna liksom... Du polaren, vi ska lägga sticker. Oh my god, vad är det här för hemsk skapelse? På riktigt polaren, skjut oss och spränga i mil. Ja, jag gjorde det liksom. Han dödade oss dock. Ja, men det var inte så... Det var inte så jättelöd för honom liksom. Ska jag säga så sprängde han. Han hade en kromad släva, vilken jäkla legend alltså. Han var läskig, han var läskig. Scary. Ja, men så i alla fall annat. Jag vet inte hur lång tid det kommer ta för igång datorn och för igång allt. Så att därför behöver jag göra lite säkerhetsskull och spela in en hel del i förväg. Kännare knugen kommer med Diablo där. Slida. Alltså den bilen slidar så mycket att det inte finns alltså. Ja, jag tycker den blev cool, den blev cool och gullig. Jag tycker den är helt, den blev helt nice. Alltså det är kul att jobbbilar lite då och då liksom. Man måste inte ha samma hela tiden känner jag liksom. Så det är kul att göra dem.
Så det är nice. Hur kör man med det? Tack så jättemycket för avsnittet. Som sagt, ifall inte föräldrarna tillbaka till laget, skrik på mig i kommentarsfältet, för jag läser alla kommentarer alltid. Det värsta är när folk fiskar. Jag hatar folk som fiskar i kommentarerna, för det är bara typ såhär, så här, de bara, folk bara, kommer det 22 läsa den här kommentaren? Jag bara, ja det kommer. Sen så måste jag ju svara på skiten, för att annars så kommer ju folk tro att jag inte läser kommentarerna. Då får jag såhär fett dålig rykte, för att någon jäkla såhär jobbig människa vill ha attention liksom. Man bara, nej, snälla, det är så jävla störigt, jag hatar det på riktigt. Och jag är inte en aggressiv människa, men folk som fiskar, värsta som finns alltså, värsta som finns. I nästa avsnitt i alla fall, fitta på något kul. Jag tänkte kanske lite special vehicle work. Det var ju grymt. Det var ju grymt att göra det. Slaktade alla till i sin kompis sista, stod ju på Steam nu. Jag vet inte om jag ska vara rädd eller för jag ska... Jag tror jag ska definitivt vara rädd alltså. Man vill inte att slaktaren kommer efter. Läskiga grejer, läskiga grejer. Hur kör? Glöm inte att like det, så syns jag snart. GTA, online.